Pincettbilden har gått bra. Äntligen har jag fotograferat den. Det tog ungefär ett år av planering tills jag hittade den platsen jag ville ha. Jag tyckte det blev bra. Nu är det börjar bli lite höst så att ljuset förändras ganska snabbt. Så det var viktigt att vara väl förberedd när jag kom till platsen. Så att jag hade planerat ungefär hur mycket tid jag behövde innan solnedgången. Och sen var planen att plåta precis när solen gick ner under horisonten. Tankarna i huvudet kan ofta vara lite förenklade versioner av vad verkligheten faktiskt ser ut som. Så det handlade mycket om att hitta den här platsen som jag ville ha, som jag kände jag hade skissat upp i mitt huvud på något sätt och även på skissen. Och jag tycker att jag fångade den bra och jag tror att det kommer återspeglas i slutresultatet. Nu är jag klar. Kör vi. Där ja, bra. Där ja. Fotandet har varit utmanande. Perfekt. Svårare jag trodde faktiskt. Fotandet har väl, det har väl gått, men inte så bra som jag hade hoppats. Jag hade hoppats på att få fota mer grejer. Jag ville fotografera och ha liksom materialet färdigt från början, så mycket som möjligt. Det vill säga fota färdiga hus. Gick inte riktigt heller. Så att, ja, levande djur, de rör ju på sig, så det var ju svårt. Att regissera folk är svårt ibland. Kolla typ uppåt lite, typ rakt upp så. Kolla lite mer profil framåt liksom, så får lite mer. Ja, det är inte alltid som idén är helt solklar från början. Man har en vision ungefär där man vill ha det. Och sen tar man bilderna och sen när man väl sätter sig vid datorn så är det som att ja, men jag kanske gjort så istället. Ja, det är bra Lars. Snyggt. Erik snackade ju mycket om att man skulle ju kunna fota, eller det bästa är ju att fota så mycket som möjligt på plats. Så man slipper hålla på och klippa och klistra så himla mycket. Ja, hur går det för dig med projektet? Ja. Har du hunnit ut och fota någonting? Ja, jag fick ju mitt stativ äntligen. Mm. Det var ju lite försenat. Ja. Vi fotade bilinteriören. Ja, åkte ni ut då liksom någonstans? Ja, eller? Då åkte vi ut till mina föräldrar, de bor lite på landet. Så ja. Då hade de liksom en landsväg som är väldigt lugn, så då kunde man ställa bilen där. Jag har skaffat mig såna här pannlampor som jag tänkte jag skulle sätta runt låren istället. Ja. Så då kan man bara ut och gå liksom och så kommer det. Ja, då är du alltid redo. Ja, precis. Som en bil så. Det ser ut som en bil då. Ja. Om djuren, jag tycker det låter som en bra idé det här med pannlamporna och gå ut. Och sen kanske kontakta typ Naturhistoriska eller att det finns något annat ställe som har uppstoppade djur. Då. Så man kan fota i en lite mer kontrollerad miljö. Det skulle nog vara bra. Och sen börja liksom sätta ihop allting och se lite hur det känns och så. Se om man behöver komplettera med någonting. Att plåta sitt egna material har ju varit jättebra. För då kan man ju få precis som man vill med ljus och vinklar och sådär. Alltså den här kaninen är ju suverän. Kolla farten! Då har vi en fågel också. Ja, jag fick ju klona bort lite så skarvar och lite störande reflektioner och så. Men man ska ju se djuren ändå bakom bilrutan. Så att då gjorde det inte så mycket att det blev lite så här platt och lite glas och... För det ska ändå in en massa reflektioner. Då har vi ett rådjur. Då har vi en springande fågel. Det kan ju vara lite roligt. Då har vi en räv också. Tänk om man kommer hem och så bara... Nej, det var fel vinkel. Ja, har du hunnit plåta någonting och sådär och titta på vilka fasader och byggnader som skulle kunna funka? Ja, jo, men jag rekade det upp på Google Earth och sen gått runt både Linköping och Motala. Ja. Så jag har plåtat lite, så mycket som vädret har tillåtit, i och med att det var ett så fint väder. Ja, så att, men jag har börjat plåta, lagt samman och byggt upp former till viss del. Mm. Ja, men hur skulle du göra om du fotade min bild? Skulle du, hur skulle du gå tillväga? Jag tror jag hade fotat mycket, ja, men mycket som du gör också där. Försöka få lite avstånd, fota byggnaderna på håll och försöka få så fri vy som möjligt. Sen tror jag, det kan vara bra att fota dem rakt på så här, men jag tror att ibland kan det också vara bra, säg att en kloss kanske, eller en liksom av de här klossarna kommer vara lite mer i vinkel och så där. Då kan det ju vara fördelaktigt att även fota byggnaden lite i vinkel liksom, så att man i alla fall har den möjligheten. För att det blir ju, även om en fasad ofta är ganska platt liksom, så finns det ju vissa detaljer som liksom så här fönster, karmar som går ut lite grann och man kanske ser insidan av det lite och sådär. Då skulle det kunna vara bra att även ha fotat byggnaden lite från sidan och så. Det är väldigt kul att se. Jag tycker att de har ändå lyckats väldigt bra. De har stött på bra problem som
Vi har kunnat bolla också och lösa tillsammans tycker jag. Och även om inte alla problem är lösningsbara så lär man sig någonting av dem. Och det tycker jag är det absolut viktigaste med något sånt här. Liksom. Ja, men ska vi kolla då? Ja. Tror du det? Ja. Jo. Yes. Ja. Jättekul att man kan säga bara, det är som en berättelse nästan när man går här. Här funkar ju mot glasrutan. Tycker jag, absolut.